allihopa. Detta är en annan del av AutoDoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. Byt undertexter innan du börjar titta på denna video. Tack! Verktygen du behöver för bytet. Missa inte vår nya, intressanta video. Glöm inte att klicka prenumerera och ikonen med klockan. Vi kommer att lägga upp nya videos varje vecka. Kolla i beskrivningen under videon. Beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Intresserad av produkten? Du hittar alla länkar i beskrivningen. Hjälp oss bli bättre. Lämna en kommentar. We'll be right back.
tittar på vår instruktionsvideo. Om du gillar den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag. Följ våra sociala mediasidor. Vi finns på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkar finns i beskrivningen.